23-24, matte 2 BC, vux och matte 2 B, matte 2 A, 24-24 och matte 2 C, 23-23. Bestäm koordinaterna för vändpunkten till andragradsfunktionen. Ska börja med A. Hur ska man börja med den? Man kan göra så här. Lika bra att leta efter symmetrilinjen, därför att det finns där. Vändpunkten hela tiden går igenom symmetrilinjen, eller tvärtom. Symmetrilinjen går igenom vändpunkten. Så just det var tvärtom. Ska vi titta. Så om jag sätter in den som y är lika med 0. Jag bestämmer att allting här jag ska göra att y är lika med 0. Så. Då tar jag att jag har 100x minus 40x upphöjt till 2 är lika med 0. Så har jag. Och sen dividerar jag den med. Oj. Negativ 40. Hur gick det till där? Nej. Då har jag. Vad blir det? 2,5. 2,5 x negativ 2,5 x, ja, jag skriver så här nu, x upphöjt till 2 minus 2,5 x är lika med 0. Så har jag symmetrilinje är den första delen av PQ-formel, så har jag negativ, den här är mitt p, så med negativ också negativ 2,5 dividerat med 2, så har jag positiv 1,25. Eller vad blir det? 5 fjärdedelar egentligen. Därför den här är 5,5. Så 5 fjärdedelar där. Okej. Okay. Och när man är klart med den så kan man lösa i. Då har man 100 multiplicerar med 5 fjärdedelar. Jag skriver det. Minus 40 multiplicerar med 5 fjärdedelar i kvadrat. Vi ska höja lite. I. Den här är 25. Gånger 5. 125. Minus. Den här är 25. 5 upphöjt till 2 är 25. Gånger 4. 40. Så har vi. Jag gör så här. 40 gånger 25. Dividerat med 16. Så den här. Om jag tar med den här med 16. 16. Eller med 4. Så har jag 4 där. Och har jag 10 där. Och då 125 dividerat med 4. Det är lika med. 125 dividerat med. Den här blir. 250 dividerat med 4. Vad blir det? 125. 250. Ja, jag behöver det sent nu på kvällen. Eller på eftermiddagen så här. 250 dividerat med 4. Så har jag 62,5. Där. Control Z. Så. 62,5. Så min vändpunkt nu är 1,25 och 125 minus 62,5. Det är också 62,5. Och om man har decimaler så har man, kan man använda dem. Ska vi titta på B. Det var lite krångligt med den där. B. Då har jag x upphöjt till 2 dividerat med 2 minus x plus 1 är lika med 0. Då multiplicerar jag allt med 2 därför att
Jag vill bli använd halv där. Så har jag x upphöjt till 2 minus 2x plus 2 är lika med 0. Så tar jag bara den här nu då. P är negativ 2, så har jag x är lika med negativ 2. Eller negativ 2, förlåt. Därför det finns negativ där redan. Dividerar med 2, så har jag negativ blir det positiv 1. Så när x är 1 så har jag y är lika med 1 upphöjt till 2. Den här är kanske enklare. Minus 1 plus 1. Och den här är 0. Så har jag bara en halv. Så min vändpunkt här nu är 1 och en halv. Titta på y då. En 3. Y säger jag. C menade jag. Skriver bara här. C. Bestämma lite annan färg. Så här. C. Har jag 0,1x upphöjt till 2 plus 0,12x minus 0,108 är lika med 0. Det är lika med 0 där. Den här är tiondel. Så om jag vill att bli 1. X squared and x upphöjt till 2 blir 1, så multiplicerar jag med 10. Och det kommer min engelska nu när jag är trött. Så här är 1,2 plus 1,2 plus x minus 1,08 är lika med 0. Så har jag p som är positiv 1,2. Så x, min x symmetrilinje är negativ 1,2 dividerat med 2 lika med negativ 0,6 eller 60 delar, 3/5 delar om man vill skriva. Okej. Och då tar vi den. Använder vi den nu. Så det är y är lika med 0,1 en tiondel kanske. Multiplicerar med negativ 0,6 upphöjt till 2 plus 0,12 multiplicerar med negativ 0,6 minus 1,0. Nej, förlåt, vad fel där. Hoppas att ni ser vad jag skriver. Jag ska ta bort den där sen. Minus 0,108. Jag ska ta bort den här nu. Så att ni ser. Använder man miniräknare? Jag skulle kunna använda miniräknare direkt nu. Så flyttar jag någonstans där så att alla ser. Så. Men nu. Så. Okej, så 0,1 multiplicerar med negativ 0,6 upphöjt till 2 plus 0,12 multiplicerar med negativ 0,6 minus 0,108. Så får jag negativ 0,144. Det är den som jag fick. Så om man skriver den där nu då. Negativ 0,144. Så min vändpunkt nu är negativ 0,6 och negativ 0,144. De var lite krångliga.